Färdiga. Eld. Färja. Eld. Sekunder kvar. Färdiga. En. Patron, hur kontroll av vapen. Färdiga! Eld! Hoppa vapen och det finns en kopp! Färdiga. Eld. Patroner, droppa vapen. Visitation. Det behövs inte. Vi ska frissa. Då kör vi. Skjut nummer ett, vänster. 1-1-0. 1-1-0. 5 i 5, det blir 10. Poäng. 13. 13 plus. 8. 21. Skjut nummer två, vänster. 1-1-1. 1-1-1, höger.